Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exentus Biluthyrning, Nyab och Norrvakt. Ja, välkommen till presskonferensen efter Luleå och Linköping. Claes Östman, hur ser du tillbaka på kvällens match? Ja, en första period som innehöll, tror jag, alla möjliga dåliga prestationer som man kan samla ihop på en säsong. Det fick vi ihop på en period. Sen tycker jag ju Luleå kommer ut hårt som 17 och sen börjar det lite grann och bedarra lite sådär i mitten. Då lyckas vi slå en indianare och så gör de 1-0. Då kändes det som att vi hade rånat lurarna på oss ordentligt, men så ställde vi till det. Så att den perioden, den tror jag inte vi ska försöka upprepa så ofta. Sen tycker jag att vi åtminstone börjar köra och gå för det och prova saker. Och vi har en massa fel i andra och tredje också, men vi i alla fall i någon form av mode där vi försöker spela hockey. Tacksamt så märker vi under resans gång att Luleå tappar av personal och att vi kan, tycker jag, förenkla vårt spel. Jag tycker vår fjärde kedja där med Kristoffer Ehn, Arvid Kostmar, Lens Boma visar vägen genom att spela väldigt enkelt, väldigt rakt och sätta press. Och sen försöker väl de andra kedjorna att hänga på skapligt och göra det skapligt. Så att, där får vi såklart ett övertag tack vare att de tycker jag ser ut som att de går på knäna. Så att, det var ingen vacker seger, men förbannat skönt att åka härifrån med 3 poäng. Mm. Frågor? Henrik, hur ser du tillbaka på kvällens match? Sjukt besviken på att vi inte får med oss några poäng. Tycker också att vi rår för ett själv. Jättenöjd med första perioden. Och med Claes, jag tycker vi kommer ut hårt. Vi spelar bra. Skapar, skulle ha gjort något mer mål kanske. Andra perioden, starten på den är vi lite för passiv tycker jag. Sen växer vi in i den också. Linköping tar vara på och gör 1-1 där. Sista perioden, återigen, vi får 2-1 eller 3-2 eller 2-1 eller vad fan det nu vart. 2-1 vart det kanske. Ja, vi får ett powerplay också och så sen ja, slarvar vi med pucken på offensiv blå. Linköping kvitterar, avgör powerplay. Känns tufft nu, men vi tar med oss arbetsinsatsen och ja, krämen vi hade i så länge det räckte. Men tråkigt att förlora.